Virginia Woolf, ou tal vez máis de uns personaxes perdidos nunha novela de Virginia Woolf. Någon måste dö i min roman, resonerade Virginia Woolf. Så då bipersonen på en rad och Virginia Woolf fick gå ut och dränka sig. VV i vattenflödet. Hon tar sig inte upp på land, till syret på pappret, där hennes röst i tredje person ropar Virginia Woolf. I trädgården finns nypon och popplar. På verandan står romanens övriga personer och undrar vad i sina tankar de nu ska sätta komma. Hennes huvudperson överlevde. Hon sitter torrskodd på trappan, skakar vattnet ur bladen och försöker betrakta utsikten i första person. En. Du ska heller inte dö. Min huvudperson. Dö inte ifrån mig i första person. Du ska få kaffe, cigaretter och en kostym till alla begravningarna. För att skriva behöver man pengar och ett eget rum, sa Virginia Woolf. Jag har ditt rum. Jag sitter vid ditt bord. Din skrivbordsstol knarrar. I fönstret ett bi som säger: det är augusti och jag vill inte dö. Lilla bi, någon måste dö i denna dikt. Virginia V. Här är du bara en person i en dikt. Du slipper skiva dagen till papper, ripa upp stranden efter dig där du går in i tankar, Tom. Du säger: jag har vad jag behöver, en egen död, ett eget rum. Men i min dikt skulle du inte dö. Jag har inte så mycket pengar. Vi skulle vara fattiga. Det skulle bli ett äventyr. Du skulle samla pinnar, sticka ut dem genom gallret och säga: jag magrar bort. Och en biperson samlar fickorna fulla av sten för att hitta tillbaka. Men vägen går över ån. Och vem är det som sitter här och röker och dricker kaffe? Ja, just ja, min huvudperson är jag också med, fast jag egentligen inte har råd. Jag får lite pengar till mera kaffe och cigaretter för att hålla dig levande. Bakom oss står överlevande romanpersoner. Det är september, vi lyfter på grenar, plockar äpplen i hinkar och säger att enligt dem, att om vi skulle fråga dem så skulle de tycka att det är september och att tankarna, timmarna, hinkarna, tankarna. Virginia har upp ur vattnet. Det blir en så vanlig dag som du aldrig haft. Levande personer, några döda, rum och matpausar, en kommunal lön. Alguén debe morrer na miña novela, pasou Virginia Woolf. Entón, un personaxe secundario morreu nunha liña e Virginia Woolf pide sair e afogar. O bebedor é na corrente oposa. Non segue a terra, a oxígeno no papel, onde a súa voz en terceira persoa berra Virginia Woolf. No xardín hai rosas ventureiras e álamos. No patín están de pé os outros personaxes da novela, preguntándose onde deben poñer agora as comas nos seus pensamentos. O seu protagonista sobreviviu, senta nos chanzos cos zapatos secos, sansanica a auga das follas de papel e intenta ter en conta a vista en primeira persoa. Ti tampouco debes morrer, miña protagonista. Non me morras en primeira persoa. Terás café, cigarros e un traxe para todos os funerais. Para escribir, unha precisa cartos e un cuarto propio, dixo Virginia Woolf. Teño o teu cuarto, sento na tua mesa, a cadeira na tua mesa renxe. Na fiesta unha vella que di: é agosto e non quero morrer. A velliña, alguén debe morrer neste poema. Virginia V. Aquí ti es só un personaxe nun poema. Evitas eche cortar o día en papel, rachar a praia atrás de ti ou camiñares cara os pensamentos, algas. Dis: teño que preciso unha morte propia, un cuarto propio. Mais no meu poema non morrerías. Non teño moitos cartos. Seríamos pobres. Sería unha aventura. Ti apañarías garbullos, sacarías a través dos barrotes e dirías: estou ficando nos osos. E un personaxe secundario enchería os petos de pelouros para encontrar o camiño de volta, mais o carreiro pasaría por riba do río.
E quen senta aquí fumando e bebendo café? Ti, por descontado, a miña protagonista, estás tamén aquí, aínda que non podo permitirme. Ten uns poucos cartos para máis café e cigarros, para manterte viva. As nosas costas érguense personaxes superviventes. E setembro están carretando polas, apañando mazás en caldeiros e dicindo que, segundo eles, se lles preguntásemos, creerían que é setembro, e que os pensamentos, os momentos, os instrumentos, os pensamentos. Virxinia, sai da auga. Será o día máis normal que nunca viviras. Personaxes vivos, outros mortos, un cuarto, descansos para comer, un salario do concello.